på sista tiden och egentligen sista halvåret så har jag liksom vågat bli mer frimodig i min tro och erbjuder mig att be för många av mina okristna vänner och som verkligen Gud älskar och söker. Och en av dem, han jobbar i receptionen på vår arbetsplats och han jobbar också som instruktör för motorcykel på banåkning. Och han hade försökt sälja sin motorcykel ganska länge och den är väldigt svårsåld. Så då sa jag till honom, men du, jag ber för att din motorcykel ska bli såld. Han bara, ja men gör det. Och då sa jag, vet inte, det bara kom ut den här. Den kommer vara såld inom slutet av nästa vecka. Då tänkte jag, oj, nu har jag verkligen ställt ett ultimatum till Gud. Liksom. Så jag började be för det här. Och veckan gick och så var det slutet av nästa veckan. Och jag tror det var onsdag jag gick förbi för honom där han satt. Och så frågade jag, har den blivit såld? Nej, inte än. Och så gav jag en tanke till Gud, så här, Gud, nu får du göra ditt jobb. och så fick jag det här smset samma kväll. På riktigt, Olof, för att du pratade med han där uppe, sålde precis min motorcykel. Så jag tror verkligen att jag vet att Gud älskar varje människa och vill verkligen visa genom undertecknen och mirakler att han älskar dem och han är med dem. Jag tror verkligen att vi behöver kliva ut och våga visa vår tro för andra människor.